Fajo! Kyckling. Jag har ett jättebra bord i mitten. Ja, ja. Hallå, de är här! Hallå, de är här! Kantospray! Det är som färsiga. What? Va? Nej, det är inte kantospray. Eller vad? Vad är det här? Nej. Försöker ni spränga upp nu? Eliga fisken. Här kommer vi. Ja, vilka är ni? Försöker sälja fisk och så springer ni upp oss på där vi går här. Har du tänkt på livsvärmet? Nej, men jag har inte någon. Ja, jag har... Nej. Vem snodde min fisk? Jag säger för Lind. Ja, din fisk. Jag vet, ta ett zombiehuvud. Vänta, du kan få lite guldmorötter där. Jag snodde dem av en snubbe. Någon snodde mig en fisk. Vi har en massa monster. Alltså, det är... Jag råkar tappa min fisk. Någon tog upp den. Alltså, kolla, du ser asmycket ut som en snubbe. Jag har snott grejer ifrån. Det är fan sjukt. Ja, du ser fan mycket ut som en snubbe som jag verkligen hatar och hade förmodligen slått ned direkt ifall det vore en snubben, men ja. Alltså. Har du en bror möjligtvis? Liksom? Hörru, nej, inte alls. Ja, hej, mitt namn är Banto. Oh, fan. Nej, men du kan inte ha rida på min häst. Ja, alltså, kolla, trevligt att råkas. Banto, va? Jag diggar mustaschen. Ja, den är väldigt fin. Det är riktigt tack nice. Mycket, tack. Men, jag är här för att sälja firre. Ja, det är trevligt att råkas, Banto, va? Ta ett zombiehuvud. Ja, tack så mycket. Tack så mycket. Vill ni köpa fisk? Ja, jag vill köpa fisk. Vad är det fisk då? Det är det. Ja, jag kan... Någon snodde redan min fisk. Banto, hur mycket ska du ha för lite fisk? Jag har salmon, kod, pufferfisk. Pufferfish vill jag ha. Vänta, har du kod? Är det Warframe eller? Jo. Krigsfisk. Är du sugen på kod? Ja, det ser jävligt gott ut. Vänta, pufferfish? Pufferfish vill jag ha. Jajamän, det finaste pufferfishen du kan hitta i stället. Den där pufferfishens min påminner lite om någon jag känner också. Oh, ja. Det var någon som fick en operation som fixade till sina ögon. Alltså, vem skulle det kunna vara? Jag vet inte, någon som heter typ spray eller någonting. Ja. Det är han vi har hatat här i stan. Jag har inte grejer från den här snubben. Det är sjukt. Ja, jag tror till och med han har betalat för Linds operation också. Ja men precis. Kolla vad söt Lind har blivit nu liksom. Det är helt klart värda pengar. Men hörru, Banto, hur mycket ska du ha för pufferfish här? Jag blir lite sugen. En diamant per pufferfish. Kan jag betala en pufferfish för en vändingbok? Ja, det skulle nog kunna gå bra, mister. Ja, härligt. Där har du en vändingbok, va? Men du, om du heter Banto, vad heter du här bredvid? Ja, men jag heter Glenn. Glenn. Ja. Glenn. Ser inte råkas, Glenn. Trevligt. Hej, Glenn. Ja, om du ger mig en pufferfish till så får du spränga mitt hus. Okej. Sponsrar du med TNT? Nej, tyvärr inte. Jag har använt det. Då vill jag peja det tillbaka. Fråga Lind. Okej, ja, Lind, har du lite TNT till Mr. Banto här? Hur mycket önskas? 30. Går nog bra. Jag har 3 på mig. Ja, okej, då. 3 stycken, det går bra. Okej, Mr. Banto, då ska jag visa dig till mitt hus. För jag tänker vi kan ta med oss en pressure plate här. I alla fall, du följer med in här. Här, kolla här. Vilken snygg åsna. Här är mitt hus. Är det här ditt hus? Ja, så om ni följer med in här då, så är det bara att placera ner allting, va? Så... Nej, men det här var alldeles för snyggt hus, alltså. Det kan jag inte spränga upp. Jo, det är bara att placera ner till. Oj, vad mycket tid det måste gått att lägga ner på det här bygget. Det här huset? Har du sett, Glenn? Nej, alltså, jag har inte sett liknande. Det är ju det finaste jag sett. Så den borta? Varför vill ni inte spränga? Varför rotar du mina kister, Lin? Jag rotar inte alls i dina kister. Jag, det är du visst ju, det här är mitt hus. Jag rotar bara i dina kister. Ja, det märker jag. Får vi rota i Golkis kister? Ja, alltså, rota hur mycket ni vill här. Alltså. Det är bara att köpa på. Jag hittar pufferfish. Väldigt
Mickey. Alltså det är bara att ta om ni vill ha alltså. Han är men som du, Mr. Bante va? Nu tycker jag det är hög tid för sprängning här så. Ja, den där söta pojken med den orangea tröjan. Han är lite. Mm. Men du, Mr. Bante va? Om du bara placerar ner TNT här va så börjar vi spränga. Vad var ditt namn? Goalkey. Mr. Kära Goki, ditt hus är så himla underbart och vackert. Jag skulle inte vilja spränga upp det. Nej, men jag det kolla, är för tjusigt. Mr. Banto, jag uppskattar alla komplimanger på... Oj, det där var inte mig. Jag uppskattar alla komplimanger på huset. Det hade varit väldigt lättsamt alltså, faktiskt att spränga upp det här huset. Alltså, jag skulle ju då må väldigt dåligt om du inte spränger upp det. För det skulle ju kännas som att jag liksom har skammat dig här då liksom. Jag fick ju en av dina pufferfishes så jag tycker det är ytterst nödvändigt nu att du faktiskt får spränga upp den här hålan. Ser det som en... Nej men du, Mr. Banto, kolla här va. Jag ska vara ärlig med dig. Jag tycker det här huset inte är så fint va. Jag hade gärna haft det uppsprängt för länge sedan. Så jag är ju bara glad att du sa liksom matter into your own hands här. Och så. Men jag gillar ditt här hus så kan jag flytta in. Jaha, ja, men exakt det jag tänkte säga då. Det här är ett kollektiv, bara så du vet. Ja, jag sa. Så att, om ni hade tänkt att stanna lite längre än liksom bara en liten stund så kan ni definitivt flytta in. Vi har ett rum här. Som är ledigt just nu. Och som är inbyggt av någon anledning. Ja, exakt. Och här inne hade du kunnat bo hemma hos Goalkey. Liksom. Ja, men det blir perfekt. Jag tar det direkt. Hur mycket fiskar snackar vi? Vi snackar en pufferfish. En pufferfish? Okej. Okay. Ja, det börjar redan bli lite dyrt. Ja, tack så mycket. Ja, men har ni några fler rum då till fler som ska flytta in? Ja, det finns inte fler rum. Men vi kan alltid bara lägga ut fler sängar. Vi kan ha en säng där. Vi kan ha en säng här borta, om det är någon som har en säng på sig. Nej. Ja, men jag bryr mig inte om att dela. Ja, okej, men då kan ni dela säng då. Ja, men då. En säng här till båda. Nej, vänta, vad fan är det sprays nu? Va? Ja, men Lind, vad är det? Vad är det för stad ni har här? Det är inte den säkraste stad att bo i, Banto. Men Lind! Det var en hund. Vilket lön som helst. Det var du som satt i TNT. Ja, kan jag. Ja, du kan. Nej, kolla, ingenting har hänt. Det är faktiskt lite så här att vi har tappat hälften av våran ledning. Så att det är lite kaos just för tillfället. Så... Vi försöker hitta en bra lösning till det. Och vem är det som... Inte som att det var så bra. Vem leder staden? Just nu så är det ju Chips och... vem fan mer är ledningen? Greenwolf. Ja, fast Greenwolf brukar inte göra någonting. Han står bara i ett hörn och håller på med en bang. Men det är de... Och det är Chips brukar vara långt ifrån. Så. Det är de två som planterar ut Death Traps. Ja, det har vi anställt Lind att göra. Det är bara det att han misstolkade vad vi skulle göra. Min häst! Min häst! Häst! Min häst! Det här är min häst. Det är min häst. Okej, det är lugnt. Det här tror ni håller på med. Mr. Banto, nu fick du vad du betalar för i alla fall. Jag tycker du borde låsa in Lind. Det var inte jag! Det var du! Jag stod på den här sidan av rummet. Jag tänker så här va. Kan jag hjälpa er att fräscha upp det här stället lite så kan ni ta och flytta in på momangen. Jo. Ja. Okej, simpelt enkelt svar jag gillar. Jag tänker det här va. Ni ser det här rummet här liksom. Ni kanske sitter och tänker. Vad är det som saknas i det här rummet? Och... Jag har ju svaret precis för dig här va. Nej, ni placerar inte ut golvet. Vi ska ta vi ska byta ut lite golvet här va. Så kolla här, ni får ett nytt fräscht och fränt rosa golv. Jag gratulerar. Men det är min concrete. Det är från den sprängda butiken ni sprängde upp från mig. Oh, ja, okej. Okay. Alltså du tog en bit av din skitshop och lasade golv. Ja, kolla här va. Kolla vilken fräsig ny ingång här va. Här kommer ju alla liksom brudar vilja komma in. Ja, luktar lite smutssopor. Det ser ut som du någon brud kom in där. Okej, jag ber om ursäkt, Hägglund. Jag gillar inte den där Goalkey.
Du har ett guldäpple här i Glenn. Nu ingen i den här staden Glenn gillar Golki i den här staden. Mm. Frågan är, alltså det, Glenn, jag kan berätta för dig. Det är ett under att jag inte har blivit utslängd än, va? Mm-hmm. Alltså, den här Golki kan inte ens visa sitt riktiga face än, liksom. Jag vet inte om du vill se liksom, ja, det är horror. Åh, oh, shit, vad fan! Ja, jag kan förstå varför han gömmer. Det förstår jag, Mr. Bant och Mr. Glenn. Jag beställde ett nytt face av fru Kia här. Och ja, som ni ser så ser det ut som att det var ju de plastikoperationer. Jag tvekar på om de inte hällde sopor på mig under tiden med superlim. Eller att de bara hade tog en liten överblivna juldekorationer och satte på i mitt ansikte. Ja, kom till mig om det är något, för jag har saker att göra, va? Jo. Välkomna. Jo. Nej, men jag tror inte jag kommer hälsa på han igen. Nej, det rekommenderar jag att inte göra. Jag har ett hus till er om ni vill. Vill flytta ut. Ja. Om ni bara går rätt ut här. Mm-hmm. Så ser ni den vackra skönheten här. Wow. Ja, ta en drick. Mm. Ta en drick. Ja, det blir Bantu, kolla. Till mig, inte dig. Nej, men vad fan, det är jag som säljer huset här nu. Nej, det är mitt hus. Gillar du eller salmon? Ja. Hur mycket? 5. 1, 2, 3, 4, 5. Perfekt hus, det är att ni får inreda det själva. Nice, nice, nice. Ja, just det, har ingen det har ingen dörr. Men så, kan vi fem nycklarna? Det är enda nackdelen. Låste du in den här? Ja, det gjorde jag. Är det ett kollektiv? Är det ett kollektiv? Ska du ha nycklarna? Det finns en dörr där uppe. Nej. Banto, nycklarna. Mm. Vad nycklarna? Du har nyckeln. De pil i axeln bara. Där har du nyckeln. Mm. Nej, vänta, nej! Aj! Aj! Jag gav dig fel nyckel. Det där var till mitt hus. Mitt ansikte. Förlåt. Här har du din nyckel. Ja, oh, tack. Banto, kom och kolla på balkongen. Fan jävla. Vi kan ju fiska från balkongen. Ja, men för tusan. Wow. Om Glenn också vill ha nyckel, så har jag en extra nyckel som. Oj. Ja, den ligger ner i vattnet nu. Det var faktiskt inte jag som slog ner det. Den nyckeln. Söta pojken. Ja, det var. Hur fan använder man skräm den inte firren. Skräm inte firren. Jag försöker komma upp. Ja. Nej, det går snabbare. Jag går runt. Hur använder man den här skiten? Sådär. Du. Aj. Vill du ha fisk? Aj. Köp fisk. Jag behöver fisk. Jag behöver fiskmåsar. Jag har ultrabiff. Aj, aj, aj. Mår alla bra? Nej, jag tror inte bara vi har ett gäng döende fiskmåsar här, va? Pass vad mycket som har hänt på senaste. Jag är borta bara några dagar och så har vi kör bästa landmin och överallt. Och ja, får man se var man går någonstans. Vad hela fan ska jag. Ja, där ska vi inte gå. Åh, oh, det är skiträdd att jag klickade igång någonting nu. Ja, här har vi sprängt också. Aj, aj. Ja, nu kommer den där skattemannen igen. Spring allihopa. Vänta, skattemannen. Kom hit. Jag har pengar. Jag kan betala. Jag har också pengar. Jag måste bara hämta mina pengar. Jag tog mina pengar till min by där borta. Så jag har inga pengar. Oh, damn. Här, du kan låna en av mig. Okej. Nej. Vänta. Förlåt. Jag vet att du är ny här, men du kan inte bara stjäla. Nej, exakt. Så gör man inte här. Man sprängs. Nej. Eller snor saker. Man stjäl aldrig. Jag tog skattemannen med. Jag tror han sprang upp det efter en skattefuskare. Okay. För 1000 har vi gett oss in i.
Du, vi tänkte faktiskt på det. Vi har snackat i staden här. Glenn. Yeah. Om det nu är ditt riktiga namn. Vi tycker att du har haft lite olika dialekter. Det låter lite som att du försöker typ fejka din dialekt lite grann. Ja, men inte alls. Det är lång resa hit och vet. Fått lite fjärdar i halsen och käkar mycket sill. Fått lite fjärdar i halsen. Ja, men det händer sig när man åker med. Flygande fisk på vägen hit. Ja, flygfisk i halsen. Ja. Ja, det är ett, eller så här, ett ordspråk man brukar ha. Eller? Ja. Ja, okej. Okay, ja, men det förklarar ju allting. Ja, förlåt för att jag... Ja, precis. Nej, skatteman. Var det inte Hibs som sa att du slog honom? Vill du betala skatt? Nej, det var inte vad han sa. Han sa, jag slår chips! Chips kom då. Ja, vänta, var Hibs inte skattefuskaren som sprang? Chips. Jo. Ja. Men sen kom vi fram till att jag är polis och då borde jag få lön. Vilket betyder att det är bra för mig att betala skatt. För att skatteintaget går till min lön. Fan. Vet ni vad Golk är? Nej, ingen aning faktiskt. Alltså, jag är så förvirrad. Oho, jävlar. Oj, att jag skrämde. Vad är du förvirrad över? Jag kommer tillbaka efter en resa och då är landmin överallt och sen så kommer nu två Monopoly-snubbar och säljer fisk. Monopoly-snubbar! Ja, jag vet inte var de kommer ifrån, men... Ja, så fort Sprain och Kanto kommer tillbaka, då fan ska vi spanka ur huvudet eller något. Ja, och det är också att de är borta också. Ja, exakt. Men du, du sa att du inte har pengar i den här byn. Vilken annan by är du drog till? Jag gick tillbaka till min gamla by. För jag, din gamla by? Innan de rövar bort dig? Exakt. Jag hittade den av en slump faktiskt för ett bra tag sedan. När jag var ute i skogen så hittade jag den igen. Så jag drog tillbaka. För det fanns en grej där som... jag vill göra mig av med. Ser du den här? Ja. Vi som var riddare i den byn hade var sin flagga. Det är min. Okay. Och jag ville hämta dem och behålla dem. Men jag vill göra mig av med den här flaggan. Det här är Lillfot. Är det Lillfot? Ja. Och så som han svek oss, eller mig, när han gick till piraterna, så vill jag inte ha någonting med han att göra längre. Ja, just det. Så jag ska göra mig av att kolla in den byn. Här. Absolut, vi kan dra till den. Jag behöver fixa lite concrete så att de påbörjas, men ja, visst. Om 20 minuter kanske har någonting. Ja, visst. Då drar jag och kollar grisen så länge. Ja, gör det. Kolla grisen. Ja.